Vi ska spela The Final Countdown av Europe. Och vi börjar med att gå igenom ackorden. Det första ackordet är E-moll. De tar vi på andra bandet på sträng 5 och 4. Och vanligtvis så har du pekfinger på sträng 5 och långfinger på sträng 4. Och så spelar du på alla strängar. Nästa ackord är C. Då börjar vi på första bandet med pekfingret på andra strängen. Vi tar på andra bandet, tar vi sträng nummer 4 och på tredje bandet tar vi sträng nummer 5. Sen blir det A-moll 7. Då kan vi bara släppa nedersta strängen som vi håller på tredje bandet. Då har vi ett A-moll. Sen har vi ackordet D. Då spelar vi med långfinger och pekfinger på andra bandet på sträng 1 och 3. Och så lägger vi till ringfingret på sträng 2 på band 3. Sen har vi G-ackordet. Det spelar vi med pekfingret på femte strängen på band 2 och första och sjätte strängen på band 3. Sen har vi ackordet B7-sus. Den spelar vi genom att vi tar pekfingret på sträng 4 på första bandet. På andra bandet så tar vi sträng 1, 3 och 5. Och sen har vi ett B-moll. Då håller vi på sträng 1, 3, 5 på andra bandet. Och vi lägger till dessutom ett lillfinger på tredje bandet på sträng nummer 2. Där har vi ett B-moll. Så i introt så spelas alla ackord 4 gånger. Hur blir det? Sen blir det 2 ackord. Sen kommer vi till versen.